att Albin Svensson ska kunna plocka upp den. Det gör han också. Och han kommer förbi här. Och det är ingen frispark. Oj, oj, oj. Ja, nu ska vi se då. Ännu en fast situation. Och han skickar in den där. Jösses. Vilken balja. Och blev utbytt. Här då Norman. Nu finns det läge för Norman att göra något konstruktivt och skjuter också. Och djävulen står bara där och gör sig stor. Här kan det bli någonting. Ah, bra passning också. Och det är mål! Han sätter den. Det är kvitterat. 5-1 i avslut läser vi ut i statistiken just nu. Och här kan det komma ytterligare ett. Och det ska vara mål där. Det ska vara mål. Och så Jula. Ja, det är bra gjort. Och det är ju snubblande nära att... Och så inhoppar i matchen och väntar. Den här tar vägen. Täckande. Friska viljorspelare. Och det skottet är bra, men det är utanför. Men gjorde 12 matcher för Piteå i fjol. 3 mål också. Orstak Ahmadi. Här då! Han gör mål! Där kommer målet, för det är just Ahmadi som gör det. Norman Kalin får tillbaka bollen. Kan han göra ett mål här då? Ja, visst kan han det. Ja, härligt att se. Där kommer 3-2.